Lemon Freshener är ett friskt och fräscht ansiktsvatten som du tar efter du har gjort rent ansiktet och efter du har sköljt av din rengöring. Du kan spraya lätt i ansiktet eller så sprayar du på en pads och torkar av i ansiktet. Och det här använder du för att balansera pH-värdet. Just den här Lemon Freshener är ju bra för blandhud och för fet hud. Den minskar ofta porerna, vilket kan vara lite bekymmer när man har en blandhud. Och är det så att man har lite akne så är den här också milt uttorkande. Så att har du riktigt torr hud så skulle jag hellre rekommendera att använda Neroli om du har aknebesvär. För den är lite lugnande också samtidigt och mera återfuktande än vad den här är, skulle jag vilja säga. Den här innehåller då citron och aloe vera och är balanserande på huden.